Två. Kör. De är iväg, snabbare startblocken. Ett Overpaid, galopp 3 Hope Diamond. Vi har där som andra nummer 2 All Charmy Flicka. Upp där som tredje, där sitter nummer 5-8 Arnis Best Boy. Vi har där också i som fjärde, där har vi nummer 10 Karu som har snabbstartat ut och i andra spår 8 Arnis Best Boy. Vi har på väg fram också 7 Scheherazade Face, 1 Overpaid kommer upp till halvvarvet. Har öppnat halvvarvet i detta nu, då landar klockan på trakterna kring en 16,1. Med 2 varv till målet, Overpaid främst på utsidan, 5 Sim Murdoch. Rygg på ledaren, 2 All Charmy Flicka, andra paret utvändigt, 6 Aking Bakasion. Tredje paret invändigt hittar vi nummer 10 Karu som i sin rygg har... Nummer 4 Kasper VF som nu är på väg fram i ett tredje spår. Längre ner i andra finns också nummer 7 Scheherazade Face invändigt om den. 9 Texan Rose lucka till 3 Hope Diamond. Samtidigt som Overpaid nu kommer upp till passering 1000 meter. Får nu sällskap av 4 Kasper VF. Varvet har avverkats på 1.18,3. All Charmy Flicka i rygg på ledaren, andra paret utvändigt, 5 Sim Murdoch och galopperar, 4 Kasper VF. Då blir Sim Murdoch första hästen i andra spår, där bakom på innerspår 10 Karu. Längre ner Arnis Best Boy har på sin utsida, där också nummer 6 Aking Bakasion. Invändigt Texan Rose avslutar, gör 7 Scheherazade Face nu med 1200 meter till mål. Leder nummer 1 Overpaid. Men nu strax ska ut på slutvarvet. Nummer 1 Overpaid leder i dennes bakficka. 2 All Charmy Flicka. Sim Murdoch första häst i andra spår. Tredje invändigt 10 Karu. Där har vi Aking Bakasion. Nu 7 Scheherazade Face. Invändigt Arnis Best Boy. Texan Rose ansluter. Det gör nu 4 Kasper VF. När vi nu har dem 900 meter hem till mål. 1 Overpaid. Bakom där i ryggen 2 All Charmy Flicka. Vi har där Sim Murdoch, provar ett avancemang långt ner igen. Nu nummer 4 Kasper VF, Aking Bakasion, Scheherazade Face avvaktar i andra respektive tredje utvändigt. När Overpaid nu har avverkat 2000 meter, då stannar klockan på 1.18,4. Då provas det i spåren långt ner från nummer 6 Aking Bakasion samtidigt som Sim Murdoch pressar och tar över. Sim Murdoch har tagit över ledningen in i slutsvängen upp som andra Aking Bakasion. Med där också nu som tredje nummer 7 Scheherazade Face. Luckan har kommit för 2 All Charmy Flicka. Men det är långt fram till nummer 6. 5 Sim Murdoch som nu kommer in för upplopp. Nummer 5 Sim Murdoch kommer först in på rakan. Aking Bakasion provar där bakom. Där har vi också Scheherazade Face som nu har fått bra fart under fötterna. Långt ut 2 All Charmy Flicka. Grepp för Aking Bakasion. Här kommer Ida Olsson bakom 7 Scheherazade Face. Ännu längre ut 2 All Charmy Flicka. Vi har 7 Scheherazade Face. Ida Olsson. Hon var inte sämre än Andrea Gassi på Åby idag. Stall Pilström. Ja, trots att det var långt lopp så blev det en rask avslutning. I alla fall såg det ut så. Och längst ut kom då Scheherazade Face och även längre ut Ludvig Wittman Målscharmen Flicka. Och faranden av 2-1-3 av de som kom långt ut i banan och sparade på krutet som jag upplevde det. Och Ida Olsson tar en seger med Scheherazade Face som Patrik Wittman nämnde då. Man fick ju en svensk mästare på, från stallet, Andrea Gassi. Och Jimmy O. Andersson till en mycket snygg körsregel nere på Åby. Ja, jag gratulerar till Åby-segern också. Du är lite med och hjälper till där naturligtvis. Ja, precis. Tack så mycket. Ja, det här då. Låg en par längder ner någonstans. Kändes det bra? Ja, jag tog det lite säkert i starten som skulle få trava in sig. Och sen följde jag bara med ryggar. Så läste det så bra. Kändes det som skulle hinna dit? Ja. In på upploppet så kände jag att vi har bra fart. Jag hade norsken kvar och den svarade hon riktigt bra på. Så. Hon har väl ändå haft lite missflyt i positioner under loppen? Ja, den här hästen verkar ha född med otur. Ja, men ikväll fick det vända på det hela. Ja, kul med SM-segern där och naturligtvis hela stallet lyfts ju upp lite grann. Ha en trevlig kväll och god fortsättning. Grattis! Tack!
Tack så mycket.